del tror på Muhammed, andra Jesus eller Buddha. En del vill inte tro på något och föraktar tron. Och så finns en religion som är rätt kul och lite udda. Hinduerna, de tror att döden är en illusion. Din själ vill till ett paradis, men vägen dit är svår och lång. Och är du nöjd att vara gris? Föds du i stian gång på gång? Låt människorna se ner på dig, stå ut med att bli plågad. Byter du ihop idag blir säkert nästa livet lyft. Då blir du mött med stor respekt och framgångskopan rågad. Och vad andra människor tycker rör dig inte ens ett dyft. Försök att leva helt normalt, du har ju något att leva för. När själen åter byter skal, ja då blir du kanske direktör. Ja du kanske sopar gatan nu, men sen tar andra kvasten. Och du blir en rik minister och köper gatan om du vill. Men har du IQ som ett spån, så ta och läs en bok på rasten. Annars föds du som ett träd och lär stå kvar ett länge till. Vill du bli fågel, en reptil? Vill du hämnas eller skapa? Försök att finnas till med stil, så blir du mera än en apa. Ja, vem är vem och vem var vem? Det får vi kanske aldrig veta. Den gåtan löser inga forskarhjärnor på en stund. Kanske katten där en gång var farmors onda syster Greta. Och den där hyvens killen där en gång en snäll och lydig hund. Jag jublar högt, så glad och nöjd. Nu har jag hittat hem i tron. Jag känner sympati och fröjd inför hinduens religion.